Nu har vi ett nytt bolag till börsen. Det är Prisma Properties fastighetsbolag. Men vad håller de på med? Med mig har jag dess VD Fredrik Messing. Varmt välkommen hit! Tack så mycket! Trevligt att vara här. Fastighetsbolag. Kan vara alla sorters fastighetsbolag. Jajenä. Men ni är ett nischat fastighetsbolag mot exakt vad? Lågprishandel. Så vi är Nordens ledande utvecklare och långsiktiga ägare av just lågprishandel. Och vi har 120 fastigheter till ett värde på 6,4 miljarder. Finns i Sverige, Norge och Danmark. Och vad är det för typ av eh, lågpris? Ja, det är inom tre segment. Det är då jobbar vi med alla kedjor. Det är lågprisbutiker. Det kan vara hyresgäster som Rusta, Jula, Dollarstore, Jysk. Och sen jobbar vi med snabbmat. Eh, och där jobbar vi med allt från McDonalds, Burger King, Shop Shop. Men okej, okay, det, det här är välkända varumärken. Ja. Så egentligen, ni äger marken, byggnaden och sen hyr ni ut. Det är affärsidén? Ja. Alltså 70 procent av vår portfölj är nu utvecklad av oss sedan 2016. Så det kan vara att vi köper mark av en kommun eller bönder eh, eller, eller från ett annat fastighetsbolag där vi utvecklar dem. Och det finns ju flera andra på börsen som håller på med typ sånt här. Men hur sticker ni ut där? Är det att ni satsar mer på att utveckla jämfört med era konkurrenter eller hur ser det ut? Ja, vi är störst på, när det gäller utveckling. Sen kommer vi också titta på förvärv som många av våra konkurrenter gör. Så att det är, men som är 70 procent är nyutvecklat av oss. Så vi har ett portfölj som är väldigt modern och energieffektiv. Nu ska vi ta in pengar mm. i den här nyemissionen mm. och börsintroduktionen. Ska säga. Mm. Vad ska pengarna användas till? Ja, vi har en upparbetad pipeline på närmare 4 miljarder som vi vill realisera de kommande åren. Och sen samtidigt också titta på lite förvärv som vi har identifierat. Och vad... Eh... Hur, hur tänker ni att ni ska, har, har ni identifierat förvärv som är, liksom, ni är bara redo på att trycka på köpknappen? Hur långt har ni kommit? Själva pipelinen är för Sverige och Danmark. Ja. Parallellt som vi kommer agera på den så kommer vi analysera också övriga marknader in i Norden. Då. Vi har ju också två fastigheter i Norge, så vi, vi håller nu på att analysera den norska marknaden, den finska marknaden, men också håller vi på att analysera den tyska och den polska marknaden för de kommande åren. Då. Eh, men på, på kort sikt kommer vi jobba mot på, på vår eh, pipeline då, som gäller då i Sverige och i Danmark. Om vi då tar lite mer siffror. Eh, mm. Hur ser planerna ut kommande åren? Mm. Eh, har ni någon idé på var ni hamnar? Om vi tittar bara på siffror för bolaget då. Vi har 120 fastigheter, 6,4 miljarder. Vi har långa stabila kassaflöden. 88 procent av all våra hyresavtal löper ut efter 2030. Så att vi, har, vi, är, vi är väldigt nöjda med hur det ser ut idag. Och vi kommer fortsätta jobba mot att realisera vår pipeline så att vi, vi fortsätter växa inom alla våra tre segment. Och ni, du nämnde att ni, ni hyr ut och så mm. vidare. Hur ser läget ut där? Finns det vakanser eller hur? Det är det som är fördelen med att utveckla. Vi, vi, vi bygger aldrig på spekulation. Vi stoppar aldrig spaden ner i marken för vi tecknat hyresavtal. Så om vi tittar på 70 procent av portföljen som är nyutvecklad. Där har vi 100 procent Så totalt för portföljen så ligger vi på 98,2 och vi jobbar mot 100 procent till slutet på året. Så vi är tydliga. Ni hittar en bit mark ja. som ni tycker är intressant. Ja. Eh, ni letar efter en kund. Ja. Först och så hittar ni en kund, skriver ni avtal med kunden. Mm. Sen börjar ni utveckla fastigheten och sen hyr ni ut. Så vår affärsmodell, det är ju på, på, på lågprishandel men framförallt en nära relation med våra hyresgäster så att den nära relationen med hyresgästerna det är på det sättet vi identifierar möjliga utvecklingsprojekt om det är en etablerad butiker på en ny ort det kan vara en omlokalisering på befintlig ort men det kan också vara att hjälpa hyresgäster att kliva in på ny marknad så det är de som har råd till er? Ja, det är, det är, vi har en väldigt ja. nära relation så vi får information från hyresgästerna på vart vill de vara de kommande åren samtidigt som vi jobbar runt om i landet och identifierar nya projekt och den dialogen det är, är vår affärsidé då om vi då tar fastfood biten mm. så den är intressant av flera anledningar. Men kan du berätta lite grann mer om vad är det, den har? Ja. Rygg. När det är för trend den har? När det gäller just fast food så motsvarar ungefär 24 procent av vårt bestånd idag. Om vi tittar först på dagligvaror och lågprisande. Det är många andra som, som, som har lite sånt också. Men när det gäller just fastfood så är vi den verkligen ledande utvecklaren. Jag skulle säga snarare vår största konkurrent där, det är Max och McDonalds själva. <laughs> och, nu, och nu har vi börjat teckna avtal med en McDonalds. Så vi kommer att ha ett, inom kort tre McDonalds i portföljen. Vi, och det är restauranger men också det här med snabbladdning? Ja, det är ju, vi, vi bygger ju till så Så vi identifierar mark i trafiknära lägen, i strategiska lägen längs alla motorvägar. E18, E6 eh, och E4. Så att då kan vi alltid eh, utveckla en enskild McDonalds. Det kan vara en hubb av restauranger också. Men vi kompletterar också med snabbladdning. Så att nu i kvartalet så har vi signat upp över 350 snabbladdare med tre stora operatörer. Och det kommer generera flöde till, till våra restauranger. Så att vi, vi ser det som att vi bygger framtidens bensinstationer. I Norge har man idag fler elbilar än bensinbilar. Så det finns en utvecklingspotential i, i, i vår portfölj här och, om den utvecklingen kommer ske i Sverige också. Eh, och eh, vi tar lite ägarstruktur och så vidare. Äger du, till med, äger du lite aktier i? Ja, jag har, ledningen äger totalt cirka 2,2 procent av bolaget. Och eh, huvudägarna är Alma Property Partners. Och du har också en stek där? Ja, jag har eh, cirka 1,3 miljoner aktier till värde på 40 miljoner. Ja, men då är du, du investerad. Ja. Går det här dåligt så drabbas ju du. Jag är väldigt motiverad ja. till att det ska gå bra i väldigt många, många år. Precis. Och då tar vi en, den andra biten. Så dagligvaror. Mm. Eh, hur ser det ut där? Hur, hur mår dina kunder och hur tror du att framtiden kommer att vara de kommande 3-4 åren? Alltså, prisandel och vår affärsmodell har ju alltid varit bra. De senaste åren med hög inflation och hög ränta har ju bara gjort att vår affärsmodell har blivit bättre. Så att våra, våra hyresgäster, du pratar lite kunder, vi ja. säger kunderna, det är våra hyresgäster. Så Våra hyresgäster mår mycket, mycket eh, alltså bättre. bättre. De mår väldigt bra. De har ju fått en helt nytt kundgrupp. Tidigare har det ju varit människor med en mindre plånbok som har varit den primära kunden. Men nu de senaste åren har man ju också fått en, en, en kundgrupp med lite tjockare plånböcker så att man har ju sett, det är bara att titta på Rusta, titta på många andra eh, lågprisaktörer och deras omsättningsutveckling de senaste åren. Ja, Rusta var inte för så länge sedan också nya på börsen ja, som var här hos och, ja. oss. Och ja, det gick bra, det gick ja. bra. de ja. är nästan dubblat sin världskurs ja. där. Okej, okay. om du får ge några sista ord till de som är nyfikna på att investera. Mm. Vad skulle det vara den främsta anledningen att gå in just nu när ni, ni introduceras? Ja, men framförallt, titta på, De senaste åren här har vi utvecklat bolag från 0 till 6,4 miljarder. Vi har en stark affärsidé. Vi har ett starkt intresse från alla ledande lågprisaktörer att hitta nya lägen. Det kan vara nya lägen, det kan vara nya marknader, men det kan också vara omlokalisering av befintliga lägen. Så vi har ett starkt intresse. Vi har Pipeline på 4 miljarder och vi har har som mår bra. Så att, eh, ja. Ja, men superintressant. Mm. Så, Skulle du vara intresserad av att teckna dig i Prisma Properties börsintroduktion, då gäller följande villkor. Sista teckningsdag är den 17 juni klockan 17.00. Teckningspriset är satt till 27 kronor 50 öre. Man kan teckna som minst 300 aktier och därefter så tecknar man om jämna hundratals aktier. Och Det innebär också att minsta täckningsbelopp är 8 250 kronor. Du hittar allt detta på Nordnets hemsida Börs och marknad under IPO och emissioner. Där kan du scrolla ner och hitta Prisma Properties. Finansiella instrument kan både öka och minska i värde. Det finns en risk att du förlorar hela ditt insatta belopp. Så viktigt att känna till riskerna. Och de får du bättre koll på genom att läsa prospekt och erbjudandehandlingar. Och med de orden säger jag tack för den här intervjun. På återseende.